Vi har förflyttat oss en bit söderut i Stockholm till Skogskyrkogården närmare bestämt. Jag vet inte hur många gånger jag har vandrat med grupper på Skogskyrkogården men jag tror att det här är min absoluta favorit. Dels för att vi kommer bort ifrån bilväsendet och trafiken en bit. Och dels för att de här stora öppna landskapen ger mig harmoni och lycka. Jag tar er med runt och visar er ja, de klassiska tingen man ska se på Skogskyrkogården. Som, som Almhöjden som ni ser precis bakom mig här. Lite grann beroende på var man står så ser man höjden från olika vinklar självklart. Men, men det ger så mycket mer, det ger en djupare dimension. Och jag tror att både arkitekterna Sigurd Leverens och Gunnar Asplund var väl medvetna om att var man än står så skulle man känna att det fanns någon form av mystik. Det går upp och det går ned. Det blir mörkare och det blir, det blir lite ljusare. Det blir mer träd och, och det blir mindre träd. Jag tar er med på en vandring längs Sju stig och Ni kommer att se både Skogskapellet, Uppståndelsekapellet och, och de nyare Tronhoppets kapell bland annat. Naturligtvis Greta Garbos grav och du kommer också att få höra talas om, om katten Ville som stannade kvar lång tid och, och tröstade många som var här för ceremonier. Skogskyrkogården är öppen dygnet om och har du vägarna förbi, missa inte att gå dit. Sen kväll i solnedgången eller en, en kväll med fullmåne. Eller varför inte när snön precis har fallit och ligger vacker över gravar, över kors och, och tjusiga träd. Eller se en höst, och naturligtvis på Alla helgons-helgen.